Varför är du här idag? Ett, för jag har en oerhört respekt för vad Pontus gjorde. Två, för jag tycker mångfald är helt nödvändigt. Och vad betyder då mångfald för dig? Mångfald av olika människor med olika bakgrund. Jag har i ett av mina företag med 400 medarbetare faktiskt 42 nationaliteter. Och det skapar en insikt att man kanske inte alltid har de bästa idéerna själv. Det skapar en respekt för att människor är olika. Jag brukar säga att människor har lika värde, men de är olika. Vad tycker du att näringslivet kan göra för att liksom öka mångfalden? Man kan göra otroligt mycket mer när det gäller att ta tag på de skilda kompetenser som finns. Och dessutom inser att mångfald handlar inte bara om att välja den bästa, utan att sätta ihop ett fungerande team. Om du ska ha ett bra fotbollslag kan du inte ha 11 målvakter eller 11 forwards, utan du sätter ihop ett team som fungerar så bra som möjligt. Vad är det viktigaste som du tar med dig härifrån idag? Entusiasmen från så många och insikten från så många att öppna upp nya möjligheter för att ta till sig den kreativitet som en bättre mångfald för med sig. Och vilken betydelse tycker du att ett sånt här evenemang har? Jag tror att det är väldigt viktigt, för att det samlar entusiaster, entreprenörer och en och annan från etablerat näringsliv också. Så småningom bör vi kanske få lite fler från det etablerade näringslivet. Jag saknar också representation från de fackliga organisationerna. Det har jag inte sett speciellt många. För det är också en väldigt viktig del när det gäller att öppna upp och få mångfald. Tack!